tävlar? Ja. Men du kanske inte ska träna nu när mamma ska... Jag vill träna när mamma vill se. Ja, okej. Okay. Här då. Stämmer här. Kolla. Vixis lillebror. Ja. Han är snart inne på planen, så vi måste heja på Vixis bror. Ja. Eller hur? Ja. Gör det. Kolla, där är han. Bra där! Ja, men bra där! Det är lite kallt.
Bra där! Bra där, Camilla! Bra där! Bra där! Ner.
Bra Camilla! Bra Camilla!